Hoe moet je nu, Martin? Hallo. Nee! Kom dan. Hallo. Martin, wat is slim. Nej! Det hände inte! Ja, let's go. Vi har ingen... sorry. Tjo, bre! Nej, men va? Det är egentligen ett däck på väg mot dig. Ja då. Jag hatar honom. Va? Man kommer med teamet som inte vet att de var för. Oh, prediction! Holy shit! Jag fick så en av deras genjis och slösade sin ut så jävla hårt. Vad händer?